Alltså jag har drömt om det här i jag vet inte, 20 år. Det här är det går inte att beskriva. Det går inte att beskriva. Och allt måste bli perfekt. Du, det här känns ju nästan lite så här pirrigt i magen. Kabelas Bass Pro Shop. Vi ska typ på Ullared för jägare. Det är bara tusentals kvadratmeter av jaktporr. Det här kommer bli grymt. Jag hoppas pengarna på kortet räcker till. Alltså det är en orgie i kammo här. Det är ju lite grann att gå runt med boner bara hela tiden. Det är så jävla mycket fräna saker. Man blir helt knäpp. Men bara ett helt rum med bara kammo. Och sen vagnen börjar bli full. Vad säger man? Perfekt. Alltså, det finns ju lite ammo att välja på här då. Och så kan man bara gå och plocka och välja själv liksom. En sak, normalt finns ju såklart. Men de har inte Bond Strike. Så jag har pushat för det nu. Det är klart de måste ha Bond Strike. Ja, men det här spårar ju inte ur överhuvudtaget. Fyra, 5 timmars körning norrut. Cruise control järnet och 2 timmar på grusvägen och sådär. Ganska mos i huvudet, men nu gäller det bara att packa om fort som fäsen och slänga på sig grejerna, för snart kommer Steven med Argon och så ska vi dra ytterligare någon timme ut i mitt i ingenstans. Det blir jävligt nice där. En svinfrän aspskog med bara superhöga träd och nästan bara en del gran, precis som man har sett på tv. Det här kommer ju bli jättebra. Jag är rätt taggad kan jag säga. Rätt så taggad. Nu kommer en Argo med band och en kille i linne och bara ascool. Riktig sån Canadian stud. Super. And we had a good drive, so I just said when we went into the dirt road that you don't want to drive this road when it's really raining, you know. And we didn't go far until it was like super muddy. Innan vi drar iväg så ska jag skjuta bågen lite grann för att bara kolla att allting stämmer. Jag har haft den isärplockad och satt ihop den igen, så nu ska jag kolla att den stämmer på 30 meter. Oh, it's left. No, I aimed center, so I need to try another one. Ja, där satt den bra. 30 meter mitt i. Men det är som vanligt viktigt när man har rest och kolla grejerna, för nu hade siktet flyttat sig i sida rätt så mycket. Så, men nu är vi redo för imorgon bitti. En perfekt morgon. Det är helt vindstilla. Vi hör åska i fjärran, men ljudet bär riktigt långt idag. Vi ska flyta nerströms en bit nu. Se om vi ser någonting efter strandkanten. Det är lika spännande varje gång. Varje morgon är en ny möjlighet liksom. Det är så jävla häftigt. I'll just do some connection calls and see if we get something grunting back.
Oh. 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 Hey, we do like a loop up around here. Yeah. And then back over here to the river. Yeah. And then we can hike back up the river Yeah. calling. Yeah. Because then we keep on the way back up on the river. Yeah, we call that area. Yeah, that looks really nice. That looks like a really good idea. Ja, nu ska vi alltså, vi fortsätter att flytta ner en bit. Och vi ska runt en böj i floden här. Och när vi kommer runt ska vi locka lite grann till och sen så drar vi igång motorn om inget svarar då. Och så åker vi en bit nedström så ska vi gå i land och sen ska vi göra en stor loop runt den som en halvö kan man säga. Ser riktigt lovande ut med lite öppna ytor och ja, det är mycket skog och mycket myr. Men jäkligt vackert ändå. Ja, morgonens första älgar är siktade. Vi flyter nerströms häråt och har lockat hela tiden. Nu kom det ut en ko och kalv här. Uppströms oss 300 meter kanske. Ser ut att vara en riktigt fin kalv och en stor ko. Kanske en tjur med dem. Vi får se. Vi har en älgtjur som står och slår sina horn i träden här på andra sidan. Riktigt kraftigt den svarar på locket. Jag har inte hört något alltså, locksvar, men han är riktigt sugen på att fightas. Vi har som tjur på andra sidan här som håller på att slå hornen i buskarna. Det var jättetydligt. Och det låter som att den är på väg häråt. Så Steven gick upp på strandkanten på andra sidan här och ska slå med padden och låtsas att vara en tjur han också. Guess that sound came from back over in there. Yeah. I'm thinking if we come around the corner here, Maybe get closer to we can get closer. Yeah. At the same time, act as if we're just nice, slow, and I'll just let off a couple grunts every once in a while. Yeah. Vi har gått några 100 meter nedströms. Rundat. Floden gör en krök. Så försöker vi komma ner i vind från älgtjuren. Där vi tror att den är. Och att vi kommer lite närmare. Kanske får den att komma in. Ja, 35 meter över till andra sidan. Så det är ett riktigt bra ställe här. Man vill inte skjuta på absoluta max på en älg 60 meter. Både för penetration och för avstånd så att säga. Men mycket hellre kortare avstånd än så. Steven gick upp och hämtade båten. Så jag får sitta kvar här och locka en stund. Vi ser om tjuren gillar svenskt lock bättre än kanadensiskt. Det är ju liksom ingen tävling, men ni vet ju hur det är. It's weird that he responded so well first and then nothing. Really weird. Unless he got our wind somehow. Maybe he did. Because I know it was pretty swirly. Yeah. I know those cows, the cow and the calf. They didn't care. They're just like me. Nu ska vi har driftat en bra bit nedströms och sen så körde vi båten en stund. Så vi kom till,
på kartan så ser det ut som att floden gör ett riktigt U här. Så vi ska gå runt för att komma rätt till vind här. Så ska vi locka av det här området. Runda tillbaka och sen går vi stranden tillbaka ner till båten. Se om vi har dragit in någonting också från andra sidan. Vinden ligger ner så här. Så vi var tvungna att komma nerströms det här området. Men det är en otroligt bra dag. Vi har sett ko och kalv och vi har haft kontakt med en tjur, men han ville inte komma in. Så en bättre lycka nu, ska jag tro. Nice. Very well. I see him. Can you see him? Yeah, there. He's walking away. Just disappeared now. He still has his velvet on. Yeah. Still has his velvet on. Like, it's just on the end, it's just starting to peel. Yeah. Oh, en älgtjur på 30 meter kanske. En liten sextaggare. Fick ju inget läge på den, men även om jag hade fått det så hade jag inte tagit det. Det är inte riktigt vad jag är ute efter. Men coolt ändå. Det är så jävla häftigt. Och det är så mycket bäddområden här. Det är så mycket sovplatser för dem. Det är helt otroligt. Det måste vara jättemycket älg här. Det är några skälvande minuter kvar på den här kvällen. Vi har ingenting som är på liksom. Så att vi får se om det är någonting som kommer ner till vattnet sista minuterna nu. Riktigt underbar morgon. Jag var nere på nollan i natt. Kanske -1. Frost och vindstilla. En helt perfekt lockmorgon. Med kalven först. Man kommer inte mycket närmare än så här. Helt mäktigt alltså. Vi hörde dem i skogen på andra sidan. Så kom de ut i vattnet när vi lockade och sen så har de bara gått nerströms i vattnet och vi har följt efter. Till slut var vi in på 8 meter. Bara lockat och försiktigt lockat oss in. Så jäkla mäktigt. Det hade varit en stor tjur det där. Men bara vilken upplevelse. Helt perfekt, vilket ljus. Det är inte ofta man kommer så nära. Men det där var häftigt. Riktigt häftigt.
Åh. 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 Alltså det är så vackert så det gör ont i ögonen. Det är helt otroligt att få vara på en sån här plats. En sån här morgon. Spänningen runt varenda hörn, liksom varenda kröke, ny mark. Man glider ljudlöst. Lyssna efter älg. Kom så nära alla djur. Bävrarna är på någon meter och älgarna också för den delen. Man hör allt vakna. Det är mäktigt. Åh. Tanken är att vi glider nedströms och så lockar vi några lock, kör några serier. Då väntar vi och lyssnar. Om vi får svar så går vi i land och börjar smyga. Det är som det mest effektiva sättet här. Det är så otroligt, det är så tätt inne i skogen. Och bävrarna har ju liksom gnagt sönder hela världen här. Så vi hoppas på att få svar och så kan vi börja agera på det. Åh. Åh. Helt sjukt. Vi har spår och vargspår här efter strandkanten hela tiden. Så de går här nere och hoppas på bävrarna är ovanför. Så blir de lätt byte för dem. Men alltså, det är inga småvargar som kutar omkring här. Se om vi stöter på någon. If we work this whole edge, Ja. No. this whole edge, and we're just gonna go nice and slow. Anything along here. Det är så otroligt varmt. Men nu är vi kanten på det de kallar för maskhög, vilket är typ ett träsk med låga träd. Ska vi gå efter kanten på det? Prova låta och agera som en älg. Se hur det går. Let's go. Oh, use cane drill as you can see. Yeah. Which means moose are using it. Yeah. Alltså, vi måste ju prata med kanadensiska skogsförvaltningen för de vet fan inte hur man gallrar en skog. Det vet de säkert. Det är tätt och så fruktansvärt där inne. Det kommer bli liksom max 10 meter om det kommer in någonting. Max. Det är ganska intressant. Det går att göra någonting som jag har gjort i 30 år, 35 år. Ungefär lika länge som jag är äldre än honom. Och ändå så känner man sig som en nybörjare här. Det är nytt med bågen och det är nytt sätt att tänka på runt lockningen. Jag lär mig väldigt mycket. Nya idéer som jag ska testa hemma. Men det är ändå intressant. Det är jag som brukar guida i det här. Men här är Montoa, så enkelt är det. Åh. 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 9 minuter kvar på den här kvällen.
Jag har gått en ganska lång runda. Riktigt fina marker, men tätt och jävligt. Inte ett svar, det är för varmt. Brunsten kommer kanske vara sen i år. Men vi behöver ju bara en som bryr sig om våra lockljud. Det kommer nog.
That was freaking awesome. That was like 100%. He's dead in what? 5 seconds. 5 seconds. He's dead in 5 seconds. Not even. Awesome. I just saw it in the grease and just. It's straight through. Through and through. I think. Yeah. That's nice. That's a nice ball. Oh God. Congratulations on that one. Oh, that's a beautiful. I'm glad my arms were getting sore from holding this paddle in the water. I was It was like, so perfect that you pushed up a little bit. that was like, Yeah, because I saw that opening and I thought, I need to get to that. Åh, det var så skönt. Jag kände bara jag släppte pilen. Jag tänkte, den kan vara kant framåt. Men det såg helt perfekt ut och pilen gick rätt igenom. Och det är bara... Och den gick inte, alltså den dog på 3-4 sekunder så var den död. Jag var helt bara... Alltså det kunde inte bli bättre. Det kunde inte bli bättre. Och så krångligt att sitta och skjuta i båt liksom. Jag har ju tränat på att sitta och skjuta. Jag har skjutit på knästående och allt möjligt. Men det är ändå att sitta i en båt lite gungigt och lite men... Det har varit helt perfekt och han dog bara smack. Alltså det tog ingenting. Alltså det är helt otroligt. Och hela situationen, kon som kommer ut på 6 meter står bara ner i vind från oss med båten. Och hon drog in honom helt perfekt för oss. Det var ju hon gjorde hela jobbet. Hon kom ju ut och gick ut i vattnet till båten. Och han följde efter henne. Och sen vek hon höger så han vred upp bredsida. Alltså jag har drömt om det här i jag vet inte, 20 år. Det här är en... Det går inte att beskriva. Det går inte att beskriva. I was kind of shocked that she came out like that, but that was epic. Och allt måste bli perfekt. Och så blir det bara helt perfekt. Helt perfekt. Men jag har jobbat för det. Jag har skjutit tusentals pilar i sommar. Och jag har tränat och tränat och tränat och tränat. Och det är bara... Och jag har varit nervös innan jag åkte. Bara tanken på det här har varit så stark. Så otroligt stark. Det betyder så mycket för så många liksom. Att vi lyckas och för alla som jobbar med jakt här och för oss som håller på med det hemma. För oss som älskar bågjakt. Det är så mycket som kommer bara. Det är helt perfekt. Utskottet har tagit hjärtat. En otroligt fin tjur. Thanks for everything. Gorgeous. And I couldn't wish for a better shot. Oh, the shot placement is epic. It is a super nice ball. And like really nice. It's a little bit more open here, but I mean it's a nice and even. A little smaller this one than that one, but Yeah, this one looks like it got smacked or something, felled it. yeah. I would say it's a heart, I would say top heart. That took off probably once you open it up. I'm guessing it hit the valves.
Mm. That's why I didn't move that Mm. far. Jag har förmodligen skurit av aorta och allting, alla stora ingångarna till hjärtat. Hjärtat ligger ju väldigt lågt i kroppen, so I would say the heart is here about, so probably the valves. How do you read about the heart? Mm. That would have been, it's the front brisket. Yeah, that would have been pretty well, I think. Once we open it up, but I think the gas in it probably took the top of the heart out. Ja. Ja, här är utgångshålet. Pilen gick ju alltså in på andra sidan. Jag har skjutit en förmodligen topphjärta, skjutit av aorta och alla vener, liksom artärerna i hjärtat. Och jag skjuter en båge som är 70 pund och jag har trebladiga fasta spetsar. Och effekten i en båge är ju liksom inte mycket att tveka på. Den här gick alltså 18 meter. Den dog inom 5 sekunder, så var den död från den här pilen. Så, och det här är ju ett djur som väger kanske levande vikt 800 kilo, 850 kilo eller någonting. Den är stor. Och det ligger ju hundratals timmar träning och många års träning bakom det här såklart. Och ändå så är ju pressen så hård. När jag satt i båten hade jag liksom, det var svårt att dra bågen för att det är så mycket adrenalin. Men när bågen väl kommer upp så är fokus 100% och allt stämmer. Och känslan att se pilen bara träffa exakt där jag tänkt mig och gå, bara försvinna in och komma ut på andra sidan, liksom, gå rätt igenom. Då vet man att den är färdig. Liksom. Jag är helt tom, men det är nu det börjar. Nu börjar jobbet. Nu ska vi ta hand om den här. Stycka ner allting, få hem det till camp. Och njuta av stekt hjärta till middag, tror jag. Många har ju funderingar över det här med troféer. Troféer, i det här fallet så är det så att man nu, här i Kanada får man inte skjuta älgkor, utan man får skjuta tjurar. Och man får skjuta allting som är över 4 tum i hornlängd, så att du kan skjuta små tjurar. Och det är ju liksom en matfråga helt enkelt. Men generellt sett så vill man ju skjuta mogna djur. Djur som har haft tid att fortplanta sig och sprida sina gener. Och det här är en mogen tjur. Den här har varit med. Och det är rätt djur att ta. Och just troféerna då, att jag sparar hornen. För mig är det respekt. Jag vill ta hand om köttet. Om jag kunde skulle jag ta med allting hem, men det går ju inte här. Jag skulle vilja hantera skinnet. Vi tar tungan, vi tar mycket av lever och sådär. Alltid hemma. Och hornen är ju också en del av djuret. Och när jag hänger upp det hemma och tittar på det, så är det inte för att tänka vilken tuff jägare jag är. Det är inte det handlar om. Utan det handlar om att varje gång jag tittar på det här hornet, varje gång jag passerar det hemma, så minns jag hur det luktar här. Jag minns ljuden, vilka vi var och hur allting gick till. Liksom. Hela upplevelsen. Och den finns inom mig. Och varje gång jag tittar på det här hornet så kommer jag känna den känslan som jag har känt idag. Och för mig är det är respekt. Det är respekt för djuret, precis på samma sätt som att ta hand om köttet. I Kanada är det tydligen så att man måste lämna en testikel på varje sida av bakbenen. Så att man kan verkligen visa att det är en tjur när den kommer att bli processad. För annars har folk då skjutit kor och säger att det är tjur. Så en testikel måste vara kvar på varje bakben. Och huvudet måste vara med ut så att man verkligen kan visa att det är en tjur man har skjutit. Så i och med att det ska göras på ett sätt som jag aldrig har varit med om, så kommer Steven få göra den där delen. Det är intressant att se det här. Det är helt annorlunda mot hur vi gör hemma, i och med att vi behöver inte lämna någon testikel på eller sådär. Men det här tycker jag är ruskigt intressant och lärorikt. Man får ju alltid idéer om hur man kan göra liksom. It's so much more meat than I'm accustomed to. So we can pull this one out. Där sitter pilen. Pilen har ju gått rakt in i brösthålan och så är det ett uthål på baksidan. Och pilen har ju alltså gått in och så kommit ut bakom frambenet. Och när älgen sprang efter skottet
då gör den ju så här och då knäcker pilen. Så att främre delen med spetsen och så, den är ju borta. Och pilen ska ju vara så här lång liksom. Så, men den här får han stå inuti. Det blir ett fint minne. Min första älgpil. So, Yeah. right through the windpipe. Ja, Sliced or diced her. ja, That's his main heart valve. ja. Så det där är ju aortan liksom. Och pilen har ju skurit rakt igenom aorta. Så den blödde ur på 3-4 sekunder så var den ju liksom färdig. All blod bara pumpade rätt ut i kroppen. Här hittar vi resten av pilen. Den har gått av den här främre delen då. Förmodligen har den gått igenom ett revben på vägen ut. Och ändå stuckit ut så här långt från på baksidan. Och sen har den knäckt den då. Men spetsen är som ny i stort sett, bara slipa upp och använda igen. Perfekt. Alltså, ja, nu har vi gått igenom lite olika hur vi gör olika. Det är jäkligt intressant, man lär sig mycket alltså. Men nu ska Steven få flå upp den här. Och så ska vi börja plocka ur köttet. So this is all your meat, all attached to one piece. On one hole. There you go. En tom bröstkorg. Dinner for Kings. Åh, det här. Det är sån 15 kilo backstraps. Vilka fantastiska dagar det har varit här. Den här älgjakten, den kommer sitta fast i mitt minne för all framtid. För även om jag har drömt om det här så är ingen av de drömmarna jag haft i närheten av hur det här gick till. Jag hoppas att ni gillar det och att ni gillar att dela mina äventyr med mig. Så stort tack för att ni har kollat. Vi syns på nästa äventyr. Moose. Tagged and bagged in the freezer. Nice. All back to camp. Good work, man.